Så nu är vi klara med rubbingen då. Och på den här blåa delen så ska vi nu gå på med polish. Eftersom vi har polerrosor kvar från den här roterande maskinen. Och som jag sagt tidigare så polishen, den är ju precis som rubbingen. Bara ett polermedel. Innehåller inget skydd eller något. Skillnaden mellan polishen och rubbingen är ju då att polishen har mindre polerkorn. Vilket då gör att vi kommer få ett ännu finare och glansigare resultat. Och tillsammans med polishen då så kör vi en sån här mellanmjuk skumtrissa. Just för att, som sagt, få det bästa möjliga resultatet. Få så lite polerrosor, så mycket glans som möjligt. Så eftersom vi har kört rubbing här innan så vill vi försöka få bort det mesta i alla fall. Och buffa av så att vi har en hyfsat ren yta. Men som sagt, eftersom rubbingen har bryts ner när vi har polerat med den så är den ganska fin. Så att det gör inte jättemycket om det är lite rester kvar. Men nu när vi kör med polishen så gör vi på samma sätt som vanligt. Ser alltid till. Skaka flaskan först. På samma sätt som med rubbingen. Fri oscillerande maskin. Kör vi här 4 ärtstora droppar. Drar vi igång. Smetar ut medlet på ytan. Sen på ungefär 4 av 6 då på maskinen. 4000 varv ungefär. Så den här nu då när vi ska torka av polishen. Så brukar vi ofta kolla ganska noga med lampan här. För att det enda vi försöker ta bort här nu egentligen, det är ju bara de här polerrosorna från den roterande maskinen. Då är det väldigt användbart att ha en sån här lampa. Så att man kan se att ytan verkligen är glansig och repfri. Här ser det ju väldigt bra ut. Då är det bara att gå vidare och jobba sig runt båten. Som ni ser här nu då, så det blir en jävla skillnad mot före och efter man har kört med polishen. Och som sagt, när man tittar så här i skuggan så kan det se bra ut på håll när man inte har kört polish. Men som sagt, när solen ligger på då ser man de här polerrosorna. Vilket både gör att det ser nästan smutsigt ut. Plus att ytan kommer oxidera fortare eftersom det är repor i ytan. Så när vi har kört polishen så är den glansigare. Resultatet kommer hålla bättre, det kommer bli snyggare. Kommer bara bli bättre. En sak jag höll på att glömma var varför vi inte kör polish på den här vita ytan nu. Det är ju för att vi har ju kört med fri oscillerande maskin, rubbing och rubbingtrissa. Och det resultatet vi får av det är tillräckligt bra eftersom rubbingen bryts ner när vi jobbar med den på vit yta. Men självklart vill man och vill verkligen få topp glans så kan man köra polish och polish-trissa också. Men det är inte nödvändigt. Sen också nu när vi har solsidan här så är det bra att tänka på att tajta till området som du kör på. Eller kanske till och med ta lite mer medel just för att solen gör att medlet torkar fortare. Då är vi klara med polishen. Nästa film ska vi visa lite hur man använder one-step-medel, lite tips och tricks.